Paula Bieler, Sverigedemokraterna, och Kristina Yngwe, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Och min fråga kommer knyta an till det första replikskiftet som var med Ulf Kristersson. Jag vill först poängtera att även om utbildning för unga såklart är behjärtansvärt, så kan det knappast vara Sveriges uppgift att ge utbildning till vuxna som har missbrukat våra asyllagar och sökt hit trots att de saknat asylskäl, vilket är precis vad den här lagen handlar om. Jag måste också säga att svaret som Kristersson fick förbluffade mig i den arrogans som det uppvisade gentemot Sveriges kommuner och landsting när man avfärdade att kritiken skulle röra direkta effekter av lagen. På punkt efter punkt har man lyft farhågor, kritik, och på punkt efter punkt har dessa besannats med direkt koppling till lagen. I den debattartikel som kommunerna SKL la förra veckan så avslutar man med att säga att i 1,5 år har man försökt tolka lagen, försökt få besked från regering men inte fått det. Hur länge ska Sveriges kommuner och landsting vänta på att regeringen tar sitt ansvar för de lagar de genomför och det ansvar man ålägger kommunerna? Och då var det... Då går ordet över till statsministern. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det är samma svar. Att den här lagstiftningen har passerat Sveriges riksdag. Den gäller. Och det är inte så att det aldrig sker några frågetecken med andra lagar. Det kan mycket väl vara så att andra lagar också upplevs som otydliga eller osäker hur man ska tolka dem i början. Det är nog rätt så vanligt, skulle jag säga, med ny lagstiftning. Så det är inte så att vi dökar för problemet. Kommuner och landsting ska ha mer resurser överlag. Det måste man ha. Men då är det också så att det går inte att dra ner på utbildning generellt för de människor som får stanna i vårt land, som Sverigedemokraterna föreslår. Därför att då får kommuner och landsting mindre resurser att arbeta med välfärden. Och det kommer långsiktigt skadligt för vår välfärdssektor. Så låt oss se till att de som får stanna kommer i arbete. Då behöver man mer utbildning, inte mindre. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat.